Sverige är ett väldigt exportberoende land, som andra små öppna ekonomier. En stor andel av den exporten den kommer från svenska små och medelstora företag som växer på den internationella marknaden. Och jag har intresserat mig för att förstå mig på hur små och medelstora företag växer internationellt. Och i mitten av 90-talet så börjar man i forskningsvärlden och i policydebatten tala om en typ av företag som heter Born Globals. Detta var företag som i princip startade upp på en global basis. Man hade försäljning i väldigt många länder trots att man var ett väldigt ungt företag. Och jag har försökt att adressera denna frågan i min forskning, för jag har tyckt att den där synen på att vara global från uppstart är ganska så naiv. Jag tror inte att ett litet växande företag klarar av att hantera många länder på samma gång. Den anledningen som jag ser till varför man behöver ha en balanserad hastighet när man sprider sin verksamhet internationellt, den är att internationalisering är en lärprocess. Och eftersom att det här lärandet då, om man komprimerar tiden för vilken det här lärandet kan ske genom att vara på många länder samtidigt, då kommer man börja göra misstag. De som ger sig tid att lära, anpassa sin verksamhet till olika länder, de lyckas bättre än de som försöker etablera sig i många länder under en väldigt komprimerad tidsperiod. Så tidighet är bra, men snabbheten bör vara balanserad.